Nu har jag hittat en jättefin plats. Det står dock en husvagn här. En husbil. Men jag pratar med dem. Och det är okej att jag står här med dem och sover i min bil. Jag var ner till älven. Det är sandstrand där nere, så vi får se om det blir ett kvällstopp. Men först ska jag nu göra i ordning bilen och ta på mig myggmedel. Så jag slipper bli biten av de här små äckliga krypen. För de är väldigt på just nu. Skål på er! Som ni säger så satt jag från Sundsvall, så att det inte finns mycket. Sådär, nu har jag täckt igen hela bilen. Insynsskydd. Insynsskydd och myggnät över fönstren. Insynsskydd. Insynsskydd. Och samma på andra sidan. Så nu får jag luft här. Fast jag har insynsskydd där. Så ska jag sätta bak. Och sen ska jag sätta på en termosell så jag får ut myggen. Och nu är myggen äter. Det är bara så klart. Jag ska bara dra upp den bit. Sen är det färdigt. Mygg och palmer. Ja, men det är ju kul om de någon gång hittar något blod. Det var någon som kom här. Ja, chockande. Helt oförberett. Ja, helt oförberett att du var här. Ja, min släkting är här. Så det var lite kul. Så vi ska gå och sätta oss på stranden och surra bort lite tid. Precis. Och kanske bada. Ja. I alla fall jag. Ja, jag har inga badgrejer, men precis. Ja. Så vi syns sen. Så där, nu är bilen klar. Och det är insynsskydd. Jag har lagt ut madrass. Sovsäck och satt en tarp bak med. Det är väl mest bara för att ha lite skydd mot solen som kommer ovanifrån. Men nu ska jag ner och prata med min släkting Linnea som kom hit, så vi syns där nere på stranden. Det var lite trasiga brädor så man får se vart man går. Thank you.
nästan helt vindstilla. Och där är de som har husbilen. Så snart blir bad. Är den på kylning? Ja, den är på kylning. Jag var tvungen. Hej på er alla. Nu har jag varit och badat och gjort lite annat roligt i vattnet. Lite roliga bilder och filmer med Linnea. Hon är här. Ja. Hon kan komma in jag i bilen. Jag kan komma precis. Halloj. Jo, vi har gjort lite konster och vi får väl se vad det blir. Ja, eller så. Ja, det får vi se om du kommer med på filmen. Mm. Linnea måste skicka bilder och filmer till mig för jag har ju på min telefon och hon har på sin telefon. Precis. Kul att man kan ha så kul fast man inte har sett på flera år. Ja, det är kul. Ja, vi har haft jätteroligt. Ja, jättekul. Och jag hoppas inte det här är sista gången. Nej. Utan att vi kan boka in fler gånger och göra saker. It's a must. Yes. Så nu ska Linnea på väg till Boden. Och jag ska bege mig och äta, för jag har inte ätit sedan igår. Oj. Ja, jag vet, jag är slarvig. Jättedåligt, ät. Ja, så jag ska äta någon tysk mat nu, som jag har köpt någon konservburk. Så vi ses senare. Hej då! Hej då! Det var jätteroligt att få träffa sin släkting där man minst anade. Så Linnea, kul att se dig. Jag hoppas vi kan hitta på någonting någon gång här framöver. Jag har satt igång lite salvia så jag får bort myggen. För jag hade glömt myggmedlet. Och ska nu göra mat, tänkte jag, för jag har inte ätit sedan igår. Och maten idag blir tysk mat. Det är rullader, köttrullader med pasta. Så en konserv. Tänkte göra korv. Grillad korv och potatissallad, men det får bli en här för jag känner inte att jag vill ha någon potatissallad nu ikväll. Ja, det är väl det. Härlig kväll, bad, mycket gammalt prat med Linnea, hur det har varit förr, vad vi har gjort. Saker som har hänt mellan i vårt liv och sådär. Så
Ja, man har en del att fundera på. Men nu blir det mat. För nu är jag hungrig. Eftersom att jag bara ska äta en burk med mat så kommer jag ta och värma maten i en liten kastrull och värma den över gasol. Så det får bli en här. Och här i har jag brännare. Så jag ska bara få med gasolen på brännaren och så gör jag det. Inget mer avancerat än så ikväll. Så där, nu har jag ätit. Det var gott. Lite okryddat, men det funkade. Så nu ska jag bara sitta här och låta maten sjunka ner. Sen tänker jag gå på en strandpromenad innan det är dags att gå och sova. Klockan är nu 8:30 på kvällen. Jag prövade ringa mina barn, men en var ute och sprang och den andra hade slutström i telefonen. Så ja, det här var det här. Det är mygg och såna här små som vi kallar svidon. Och jag hade glömt myggmedlet. Termocellen var igång i bilen, så där bör jag inte ha någon mygg eller någonting i natt. Men i övrigt så... Här ute så biter de. Men, man kan inte få allt. Så jag gör en rundvandring innan jag går och lägger mig av bilen. Och sen vid sängen. Men nu ska jag låta maten sjunka ner och så ta en strandpromenad så ses vi sen. Så där, nu har jag låtit maten sjunka ner. Här är då min uppsättning ikväll. Jag har en tarp. Där uppe ligger min tröja och torkar. Men den är inte blir så torr när solen har gått i moln. Så jag hänger den här på tarpen. På tarpinnen. Får ligga där och torka. Så där. Under tarpen har jag mitt bord, min stol. Där har jag suttit och ätit. Här är bilen. Igensatt med insynsskydd, myggnät och insynsskydd. Så här får jag in luft på båda sidorna. Och... Här har jag myggnät. Kommer vara öppet i natt. Och inne i bilen har jag. Ska öppna upp från sidan. Där har jag min luftmadrass. Min kudde. Och till
vänster där så har min powerstation så jag kan ladda batterier. Men ni ser det är ganska mörkt där inne. Och uppe i taket har jag ett förvaringsnät för att kunna lägga telefon och sånt under natten. Och sen har jag då min låda med bilcampingutrustning här i. Det är spritkök och det är lite allt möjligt. Och här har min gasolutrustning. Det är en brännare, kokkärl och bestick och lite övrigt. Här har jag en frukostpåse för imorgon. Det är blåbärs och vaniljmüsli. Och jag har med mig mjölk istället för vatten. Och där inne ligger termosellen också. Så ser det ut i min bil i natt. Med den här utsikten. Ett bord, lite ved som jag inte har använt. Och det ska inte regna under natten så den får ligga här i natt. Och där i har jag en dusch. Jag har en sopkorg. Jag har termosell. Jag har kokkärl. Och det är ingenting jag behöver heller i natt. Så det får stå ut där. Och där har jag en vattenflaska. Och där. Men nu ska jag ta en strandpromenad, tänkte jag. Och eventuellt fota sjöfåglar eller vad som kommer på min väg. Mysigt. Och efter stranden så här på kvällen. Solen värmer fortfarande men där börjar kyla av. Minnas solen. Här tar den slut. Där är sista snutten. Där slutar stranden. Sen blir det bara grässtrand. Ja. Men det är långt. Så det är bara att vända om och gå tillbaka till bilen. Här är det alltså mitt kryp in ikväll. En Expeed luftmadrass, min kudde, täcke. Där är myggnät och det. Lät jag sitta kvar. Så nu ska jag bara krypa in här. Fylla lite luft i luftmadrassen för det var lite luft. Så där, nu ligger jag i bilen. Tänt lyserna. Jag ska förbereda för att se film. Och sen blir det sova. De har lugnat ner sig på andra sidan. Jag har även kommit ihåg att sätta insynsskydd här nere. Det enda som syns en liten springa här nere. Men jag kan nog sova imorgon i alla fall. Nu är det mörkt där inne. Någon liten glipa här och var, men det är okej. Så nu ska jag förbereda för filmen och efter filmen sova. Så vi ses imorgon. Godnatt!
på morgon. När jag vaknar. Klockan är 8:15 på morgon. Jag vaknar av att jag hörde korpar och kråkor som levde om här nere på stranden. Så då var det bara att kliva upp. Men vad gör det? Kolla vilken otroligt fin dag, solen skiner. Lite vind, så myggen kanske håller sig borta. Däremot är det flugor som får och flyger här runt omkring, men det gör ingenting. Så jag ska börja med att ta bort ifrån bilen nu. Och sen göra frukost. Så jag sätter igång med att ta bort alla insynsskydd och sånt från bilen.
Då håller jag på med min frukost. Det vart en korvbit, en halv korv, grillkorv med kokta ägg och lite potatissallad. Jag har nästan packat klart bilen. Jag har tarp kvar. Jag har bord, stolar, spis. Lite sånt. Sen är jag redo för hem. Men nu ska jag äta min tortillabröd med korvägg och potatissallad. Sådär, nu har jag packat ihop allting. Ja. Och ska bege mig hem. Jag ska ut och gå med Linnea klockan 18. Och sen är det sängen och jobbvecka. Sista veckan jag jobbar så jag går på semester sen, vecka 30. Så jag hoppas att det blir några äventyr under semestern. Så vi ses i nästa avsnitt. Ha det bäst så länge. Hej då!